IT-säkerhetspodden presenteras av Dataföreningen Kompetens, utbildningsbolaget för IT-experter i olika roller. Välkomna till sexpodden som idag ska ta sig an en mycket spännande person. Ada Lovelace. Det kanske är tack vare henne som du och jag har den här sysselsättningen vi har. Ja, kanske till och med varför vi har den här digitaliserade omvärlden som vi också har. Ja, absolut. Det är verkligen en fascinerande person att utforska. Ada Lovelace, historiens första dataprogrammerare. Hennes bidrag till datavetenskapen är otroligt intressant och det är kul att tänka på hur långt tillbaka i historien vi måste gå för att hitta en sån banbrytande person inom IT. Vi pratar nämligen om mitten av 1800-talet. Precis. Vi gillar ju historia i vår podd, men så här långt har vi nog aldrig gått tillbaka. Att utforska hennes liv och arv kan ge oss en lite djupare insikt i utvecklingen av datavetenskapen och dess säkerhetsaspekter. Så, Låt oss dyka in i hennes historia och utforska arbetet som fortfarande påverkas idag. Särskilt när det gäller säkerhet Jag heter Mattias Jadesköld och givetvis är det Erik Salitis här. Som jag resonerar tillsammans med. Du lyssnar på IT-säkerhetspodden. Läget av Erik? Läget är ju fantastiskt. Ja, nu sitter vi vid Mattias vardagsrum, här, eller kök kanske, och snackar lite grann. Så det är ju trevligt att kunna ses på riktigt också, med tanke på mm. att vi normalt kör allting via remote. Ja, Hur det är händer. det själv? Jo, ja, det är bra att ses på riktigt också. På torsdag gäller det ju, den 15 februari gäller det. Ja. Just det. Så det, det. livepodd. Ja, det skulle bli riktigt kul att få se några av sina lyssnare. Kanske, jag vet inte. Ja, precis. Och eh, vi, det har ju kommit en hel del folk som ska komma på besök. Kan ju nämna också att det växer lite så här. Det finns goodiebags som man kommer få. Just det. Sen kan man prova på red hat. Ding. Just det. Det är lite coolt. Jag vet, jag vet inte exakt vad det innebär, men det är någon där från Omega Point, Omega Point som vi kommer snacka tillsammans med, det. Mikael och Magnus. där och De har med sig någon sån här Red hat-prylar som man kan lära sig dyrka lås på något sätt. Jag vet inte, man får leka hack hacka det. På något Häftigt. Sätt, ja, så lite coolt. Ja, och så, och så, var, så var det mat och, och dryck och sådär. Så det är bara mejla mig eller Erik. Eh, vi har lagt ut lite länkar där man kan signa upp sig. Så nog om detta. Så det jättekul om, om folk kommer komma då i, i Stockholm då, eh, på torsdag klockan 17 ungefär. Så just kör det. vi en liten kväll några timmar. Men dagens ämne då? Ja, just det. Ja, Lovelace. Just det. Om jag säger så här. Den bästa profeten för framtiden är det förflutna. Vad säger du då? Ja, ah, Det var ju stora ord och tunga ord och djupa ord. Och det skulle man ju kunna använda för att definiera som ett motto för oss. Är det inte så? Jo, det är lite. Alltså, vi, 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 vi gillar ju det här med att man... Vi gillar ju naturligtvis modern teknik och allt vad som händer nu, men att när man tar en story som har hänt förut och så mappar man det mot, mot modern teknik. Det är lite kul tycker jag faktiskt. Ja, jag Det är alldeles utmärkt. Jag har en slags idé. Men det här citatet får ni försöka komma ihåg kära lyssnare. För det finns en slags koppling. Jag berättade det i slutet. Ja. Som en slags cliffhanger. Så Ada Loveless alltså. Eller Ada. Ja, just det. Innan vi tar oss tillbaka till hennes historia som börjar 1815 i London så tycker jag att vi pratar lite om eh, eh, lovelace som finns också. Så just det. tar vi oss därifrån och, och betar oss igenom det här ämnet. Vad tycker du om det? Ja, men det låter bra. För det är faktiskt så att den dagen infaller den 12 oktober varje dag. Som... Varje år menar du? Ja, ja precis. <laughs> varje år. Är det någonting som du brukar uppmärksamma? Nej, faktiskt inte. Det kanske man skulle höja en glasviskel eller någonting. Och ja, jag försöker bara hitta en ursäkt för att dricka lite. <laughs> ja, precis. men Hon anses ju vara liksom en, en liksom betydande engelsk matematiker då, liksom, som, som la grunden för det här med programmering av datorer. Just det. Och det blev ju tydligen ganska... Hennes arbete var väl ganska okänt under lång tid. Tills Alan Turing under 40-talet använde hennes anteckningar. Den analytiska maskinen där i sitt eget arbete. Ja, exakt. Men vem var det för knutter då, Alan Turing? Alan Turing var ju känd för att, eller kanske inte han blev känd senare. Men det han gjorde var ju väldigt hemligt när han på Bletchley Park byggde de maskiner han hjälpte till att bygga de maskiner som knäckte de här Enigma-krypton bland annat. Vilket gjorde att han såg till att man kunde avlyssna nazisternas telegraftrafik och deras radiokommunikation överhuvudtaget. Just det. Jag tror att vi, har, vi har väl haft ett avsnitt om bara Enigma, tror jag? Ja, det stämmer. Du pratade om det och kryptering. Just det, precis. Så det var ju ett tag sedan. Då. Mm. Jag tror 2019 eller något sånt. Mm. 2019, ja precis i, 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 i begynnelsen av vår podd. Just det. Eh, 1979 så utvecklade amerikanska försvarsdepartementet ett programmeringsspråk som heter ADA, som en hyllning till henne. Då. Ja, precis. Det är väl inte så använt idag antar jag. Det Nej. ses mer som en gammal relik. Ungefär som Pascal eller möjligen Basic. Men det, var ju Pascal för någonting? Jag såg också det Pascal igen. är ett programmeringsspråk som är gjort för utbildning. Det är samma sak med Basic. Mm. Och de där saknar... För utbildning? Ja, utbildning och programmering. Så man lär sig att programmera. Jaha, så det används inte på något riktigt sätt liksom? Ja, kanske. Ja, och det gör det nog. För jag tror att det är ganska ovanligt. Och idag så är jag väl Pascal helt utdaterat. Jag, jag vet faktiskt inte vad man lär ut för programmeringsspråk idag. Det, det... Man borde väl läsa det man ska använda sen i sitt yrke kanske? Ja, fast i yrkeslivet så är det väl mer C-sharp, C++ och kanske sånt. Som. Kanske det man borde läsa, då. Ja. Ja, men det där är inte vi som är hemma på vilken, vilken typ av programmeringsspråk man använder i utbildningssyfte. Nej. Men om vi landar lite med programmeringsspråk. Ja. Vi lämnar 1800-talets England för en liten stund. Och så tänker jag att vi kör lite olika... Jag gör så här, att vi diskuterar programmeringsspråk och så kör lite resonemang med dig. Liksom, vad, som ja. är, vad som är säkerheten i programmeringsspråk. Ja, ja, visst. Hänger du med på det? Ja. Bra, men först en liten förklaring här för förtydligandets skull. Ja. Eh, Säkerhetsrelaterade buggar kan ju dyka upp i alla programmeringsspråk. Just det. Så att bara för att vi säger att det här är säkert så betyder det inte att det är säkert. tror jag. <laughs> du kanske inte ska säga att det är säkert. Jag vet ja. inte. Nej, men allting går att hacka. Va? Mm. Mm. Och, och, visst, och, och de kan ju få såna här sårbarheter som CVE och såna här saker. Och sånt också. Just det, och det är känd programvara. Så brukar CVE är ju en artikel som beskriver en säkerhetshål i en programvara. Så, mm. jo. så, så istället för att vi pekar ut någon speciella språk så, så tittar vi på själva funktionerna i språket. Ja, precis. Så att inte någon blir ledsen. Ja. Så att inte grundaren av typ C, C sharp ringer upp oss och är jätteledsen. Microsoft stämmer oss för att vi snackar skit om deras språk. Ja, precis. Så vi går igenom lite, här, eh, lite funktioner då. Vad tycker du om det? Det låter bra. Eh, eh, runtime Interpreted Code. Ja, alltså körtidskod. Det är ju skript. Kallar vi det på ja. ren svenska. Mm. Och då är frågan, är det säkrare eller osäkrare än vanlig kod? Och man brukar anse det osäkrare därför att kod som är ett program, då har man kompilerat det så att man har byggt det i en körbar form. Just det. det innebär att den som tittar på det kan inte hur enkelt som helst ändra i den. Det går att göra men det kräver en större möda. Medan däremot körbar kod som, som är skript och sånt, där är ju koden i klartext. Just det. det innebär att hackarna väldigt lätt, om de har tillgång till den kan ändra den. Om du har en kod till exempel som kopplar upp mot ett SQL-system eller någonting så kan du ta över den där och skriva egen kod på så sätt injicera data till exempel. Just det. Och det här är ganska vanligt att folk typ skriver lösenord i klartext i, ja. i skript och sånt. Du, du har ju gjort, gjort ett skript för att söka efter just sådana saker. Ja, precis. Så. Och jag hittade ju en del när vi gjorde tester. Ja, precis. Det är ganska vanligt att folk liksom slarvar med det här. Mm. Eh, mm, error prone variables. Ja, variabler. variabler som är, jo men överhuvudtaget om du inte ordentligt sköter variablerna så får du problem. Och en ett, variabel då? En variabel är ett värde som innehåller, eller det är en... Ja, vad ska jag säga? Det är något som innehåller ett värde. Till exempel om jag ska fråga dig och skriva in din ålder så kan jag kalla det för dollar-age. Och då betyder det att din ålder är, hålls i den här variabeln. Ja, just det. I och med att den, kan, den heter variabel för att den kan ändra värden och sånt. Mm. Och om man inte skriver om det här ordentligt och sätter dem så att de har bra värden från början så kan man få problem med att du kan mata in i vissa lägen då, mata in värden där de inte ska vara och kanske styra skriptet och inte göra någonting fel. Mm, just det. Så Man ska alltid dimensionera värden korrekt och använda bra typer på dem. Mm. Vilket kommer till just den frågan. Vilken fråga? jag har nästa fråga, typsäkerhet. Just det, lack of type safety, eller typsäkerhet. Och det är ju så att i vissa variabler så kan de vara text, det kan vara siffror och sånt. Och mm. det där är ju, gärna kan man säga så här då, om jag skriver 1 plus 1 och skickar in den variabel, vad ska den svara då? 2. Ja, man kan, vissa variabler gör det, vissa språk gör så. Andra kommer och sparar det till 1 plus 1 ett, som ett värde, alltså det är i princip som den texten är 1 plus 1. Ah, okay. Jag fattar inte att det betyder 12. Ja, det, det, det blir två menar jag. Precis. Ja, just det. Mm. Ja, just det jag kan inte räkna här upp, <laughs> det Ett plus ett, det var komplicerat matematik. Ja. och det här är ju ett problem när det gäller typkastning. Att den kan få fel eller till och med göra saker den inte ska göra om den tillåter dig att mata in vad som helst i en variabel. Så att det kan en hackare använda för att köra kod och sånt i värsta fall. Hmm. Ja, ah, ja. Och sen är det en annan sak också. Timing issue eller tidsluckor? Ja, det är om du har flera multithreading. Om du har någonting som använder flera trådar på processorn. Mm. Då kan du störa de här mm. grejerna och skapa så kallad denial of service genom att helt enkelt få skriptet att låsa upp. Mm -hmm. Som en tidsreva i tiden. Ja, ungefär. Som langoljärna. kom du den med Stephen King? Nej, den har jag inte, har jag inte sett. Aha. Eller läst menar det Nej, ah, okay. ah, det finns både som film och bok. Eh, ha, eh, har du några andra övergripande tankar när det gäller pro, liksom programmeringsspråk och säkerhet? Ja, det är ett par saker som jag tänker på. Det mm. Rent allmänna observationer som har med it-säkerhet. Det första är varför kollar inte folk variabler bättre? När de tar in en variabel, så varför kollar de inte vad det är för någonting? Mm. En annan fundering jag har är varför använder man inte... Du menar att man tar in en variabel från någon externt ställe? Liksom. Ja, precis. Ja, man, man skriver oftast inte variabler själva då? Liksom. Nej. nej, men variabler kan du använda internt, men du kan även ha så att du kan sätta dem ifrån till exempel ett, något skriptet anropar eller ja, skriptet säger. Mm. Så att, alla variabler är inte nåbara utifrån. Nej. Vi får ju försöka vara lite schematiska med det här för att det är inte en djup programmerarpodd. Men det som jag ser som problem är också att man gör ju inte tester ordentligt. Det finns något som kallas för try och catch till exempel i Powershell. Det mm. finns även i POP och alla språk har någon form av logik där man kan helt enkelt kontrollera fel. Mm. Om något går fel, vad ska jag göra då? Och jag tycker jag ser, när jag tittar på folks kod så använder de aldrig try och catch Just det. Och det innebär att koden helt enkelt kraschar okontrollerat, vilket kan användas som hacker i värsta fall. Det beror ju på. Mm. Alla typer av är inte, alla typer av fel i koden är inte sårbarheter. Nej, just det. Men om du slarvar hela tiden och inte bryr dig om vad du tar in för världen eller hur du hanterar dem, då kan du till sist öppna upp det hela för ett säkerhetshål. Och om man gör på det här strukturella sättet, vad så att du kallar Trial and catch? Trial and catch. Då, då säger jag jag försöker skriva till disken. Ja. Om jag inte kan det, catch, mm. då säger jag tyvärr, det här gick inte. Och sen avslutar jag skriptet, då vet jag att det här skriptet kommer inte att köra om det går fel. Just det, och det är kopplat lite till den här tillgängligheten i den här, i den här säkerhetsmodellen som kallas för CIA. Ja, alltså, om, om, om jobb i en programmering hela tiden körs fel och det kraschar och sådana saker då kan det ju säkert påverka tillgängligheten av funktioner eller sy i systemet. Ja, sådär. precis. Mm. Och det, det kan du ju även om du felar kontrollerat. Men då kan man rätta till det relativt enkelt för då man vet var felet är. Just det. Ha, någonting annat du funderar på? Nej, jag vet inte. är det, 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 naturligtvis. Det sa du ju alldeles nyss. Men det är lika bra att påpeka. Snälla, spara inte lösenord i skripten. Liksom. Mm, just det. Om ni kör PowerShell så har Microsoft ett ganska bra system för att kunna kryptera lösenorden på ett säkert sätt. Men andra programmeringsspråk har ju också lösningar. Mm, mm. Och tekniskt sett så skulle man kunna lagra lösenorden i klartext om liksom, man absolut måste. Man ska inte göra det egentligen. Nej. I en textfil som du helt enkelt låser ner så bara skriptet kan läsa. Jag, jag tycker inte man ska använda klartextlösenord överhuvudtaget. Mm, just det. det. Då får du salta och hascha lite grann. Mm. Okej, okay. nu tar vi oss tillbaka 1815 i London. Den 10 december då. Mm. Så föds en liten flicka i en aristokratisk familj. Och det här är då Ada Lovelist. Och Hennes mamma, Annabel Milbank som också var så här utbildad högt utbildad och med stort intresse för matematik och sådana saker. Och hennes pappa då, Lord Byron. Fint ska det vara. Ja, han är ju diktare och poet och såna här saker. Det känns ju väldigt mycket som att det är en väldigt hård vetenskaplig och en sådär. Dummare. Ja, och det kanske man kan läsa lite mellan raderna. För bara någon månad senare så separerar de och Lord Byron då flyttar utomlands. Ah. Aha, så att han tyckte väl kanske inte var så jättekul med, med småbarnsåren verkar det som. Då. Så han drog eh, efter en månad och sen eh, lämnade England. Och sen dog han faktiskt eh, när hon var åtta år gammal då. Just det. Utan att hon hade fått se honom mer eller? Ja. Men Ada fick en sträng uppfostran eh, med mycket fokus på matematik och naturvetenskap då, av, av mamman. Då, helt enkelt. Och, och privatundervisning av en skotsk matematiker och främsta vetenskapsmännen på 1800-talet i England. Man ja, det är... ser det framför sig, lite Jane Austen-känsla får man över det här. Eller ja, eller Den stora kost... engelska kostymdraman liksom, med, med aristokratiska familjer. och... liksom skolor och sånt där. Lite mäktigt. Ja, just det. Ja, hon kom i kontakt med, med en matematiker och uppfinnare som heter Charles Bab Bab Babges. Babbage. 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 Eh, Någon var 17 år. då och Det var de tillsammans då som, eh, som började bygga en räknemaskin och såna saker. Eh, som de kallade för Difference Engine. Som var en föregångare till den analytiska maskinen. Det var kugghjul och vred och allt möjligt och sånt på den där va? Ja. Eh, ja så de började helt enkelt brevväxla och hon fick ett stort intresse för det här och vidareutveckla den här maskinen. då. Eh, mm, och eh, hon, hon var eh, frekvent i, i såna här eh, vetenskapliga tidningar och såna här saker. Mm, mm, mm. Mm. Eh, vad tänker du då? då? Nej, jag tycker det är fascinerande. Jag tycker att det är lite synd att det inte blev större. För att om jag minns rätt så blev det aldrig någonting av den där maskinen. Nej. Och det betyder att väldigt mycket av hennes möda gick förlorad där. Men hon kom ju att få vår betydelse senare som en av, eller den första kvinnan och till och med den första programmeraren. Ja, precis. Är det kanske det som, som är liksom att det är själva liksom den här historien kanske som är mer inspirerande? Mm, mm, mm. Att det är liksom en ung kvinna i 1800-talets England. Liksom. Det kan inte ha varit jättevanligt att, att de var intresserade av, av, av matematik och programmering, naturvetenskap och såna här saker. Och, eh, så så att det, det banade vägen för, för liksom intresset snarare kanske. Jag kan ju säga det att det blev ju lite grann krav på programmering i gymnasiet när jag gick i gymnasiet. Då hade mm. vi datorer och vi lärde oss Pascal då. Ja. Och det satt vi, jag minns vi satt i varsin datasal där, eller det fanns flera, men det, den datasalen innehöll kanske tio datorer eller någonting. Just det. Idag så har ju de flesta sina egna maskiner, men då var man tvungen att ha datahallar. Ja, precis. Ja, exakt. Jo, eh, nu får ju ungefär nu får varje elev en laptop ungefär när man går i... Ja, det är lite olika. Mellanstadiet bör man få det. får man en egen laptop. Så att, ja. Ja, det är lite skillnad när vi gick i skolan. Då fick man gå till datorhallen. Ja, datasalen. Ja, ja, ja. Ja, men det var kanske ännu mer skillnad på Ada Lovelace tid. Då fanns det inga datorer överhuvudtaget. Men hon, hon var med och byggde den första. Det tycker jag är otroligt, ja. otroligt häftigt faktiskt. Ja, precis. Sen har det ju funnits räknemaskiner innan dem. Det ska man ju vara medveten om. Men just den här idén att du kan programmera, att du kan ändra på kodkörningen. Liksom. Mm. Det är ju lite nytt som händer då, så att säga. Mm. Ja, eh, och, och just liksom som det här... Eh, som vi pratade om, alltså att hon har en dag uppkallad efter sig, 12 oktober. Och att, det är liksom, att hon är som en hjälte för många kvinnliga forskare. Eh, och uppmuntrar så flickor över hela världen att, att eh, välja just vetenskap och teknik. Och ingenjörsvetenskap och matematik och sådana saker. Mm. Eh, det är väl det som har gjort att det är väldigt stort. Då. Eh, man kan till och med få en sån här Lovelace medalj och Ada award och, okay. och sådana saker. Så att det finns mycket utmärkelser och sånt där. Mm. Eh, vidare i hennes liv så blev hon gift sen med någon eh, Earl of Loveless, eller King, William King, och så fick de tre barn. Just det. Och sen dog hon. 36 år gammal och begravdes bredvid sin pappa, Lord Byron. Oh, som ja. hon aldrig ens kände. Liksom. Nej, just det. Men eh, så det var väl kanske lite konstigt då. Att hon, så hon hade ju ändå inte ärvt någonting från honom, det låter det som. Då, liksom. Hon var en matematiker och han var en poet. Po, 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 poet. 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 poet? Poetör? Nej, poet, po, poetik. En poetiker. Och jag lovar, så ingen av oss ens funda, liksom. En poet, heter det. Ja, poet. En poet. Göte var en poet. Ja, precis. Ja, precis. Poetisk person. En poet. Ja, bra. Mm. Eh, så, så var det med den delen då egentligen. Eh, kom du ihåg det här citatet? Ja, just det. Den bästa Nu ska vi se Den bästa profeten för framtiden är det förflutna. Ja och det var alltså ett citat från poeten just Lord Byron. Jaha, så du snodde den? Jag trodde du hade hittat på den. Nej, så bra är jag inte. Som det kommer från honom så var det som jag tänkte liksom att knyta ihop det med Men jag vet inte, han sa även också att fly undan mänskligheten behöver inte betyda att man avskyr den. Nej, okej. Okay. Men med tanke på att han lämnade sin fru och fyra månaders bebis och flyttade utomlands så låter det kanske mest som en dåres försvarstal. Ja, lite grann så faktiskt. Ja, Är det någonting mer som du funderar på? där? Inte direkt. Jag bara tänker, jag tycker det är lite häftigt att det första programmeringssystemet som fanns på 1900-talet, om jag har förstått det rätt, det var ju hålkorten. Liksom. Just det. Och det är ju så rått att det är i princip ettor och nollor, de där hål och inte hål. Ja, och jag menar om man tittar på den dator som Turing, Alan Turing byggde. Mm. Den var ju bara full med reläer och allt möjligt. Den var ju bara egentligen en enkel räknemaskin jämfört med datorer. Mm. Och Länge så var det ju reläer och sådana saker och magnetkärnor och sånt där som du hade för att programmera en dator. Och då kan du tänka dig fyra kilobytes med data till exempel. Det är många tusen rader eller många tusen sådana här reläer. Just det. Och en relä är som en slags spak kan man ju säga eller? Ja, som är elektrisk. Ja, på, du liksom. slår, slår av och på den elektriskt. Just Det Det finns en historia faktiskt som ska ha varit att uh, de hittade en bugg i ett system. Men mm. det var en bugg på riktigt. Bugg betyder ju insekt. Just det. det var en insekt som hade ramlat ner och dött inne i en dator. Och ett relä gick inte att slå om. <laughs> Så det är därifrån vi får det. Att du är därifrån byg... ah, uppdrag... det är därifrån det kommer? Aha, okay. Grace Hopper tror hon hette som var chef över det fartyget där det här hände Hon var ju amiralen och sånt där Just det. Mm. Så att det är Amazing Grace kallades hon och hon tituleras som den som upptäckte den första buggen då Jaha, också kanske en, en kvinna som har satt prägeln på Ja, eh, definitivt. Mm. Bra. Ja men det var väl det vi hade då. Det var historien om Ada Lovelace då, den första eh, Datorprogrammeraren skulle man kunna säga. Ja. Som har satt liksom ett enormt avtryck i historien. Eh, och eh, mm, Så glöm nu inte att eh, återkomma till oss om du är sugen på att komma på det här säkerhetseventet som är nu på torsdag den 15 februari. Helt enkelt. Just det. Ja, det var det hela. Vi ses om en vecka om vi inte ses på eh, torsdag. IT-säkerhetspodden presenterades av Dataföreningen Kompetens, utbildningsbolaget för IT-experter i olika roller. Vi erbjuder vidareutbildningar inom IT-arkitektur, verksamhetsledning, förvaltningsledning och informationssäkerhet.